var du ÖFK anlänt till södra Portugal och till orten Moncharapacho. Det är här som ÖFK ska ligga på träningsläger de närmaste 11 dagarna. Vi kommer vara här på plats, följa laget, ni får intervjuer, kommentarer, vi kör livesändningar. Ni kommer också få se en hel del träningar. Moncharapacho är en liten ort som ligger ungefär 30 minuter ifrån flygplatsen i Faro. Här ska man alltså ligga och träna. Det är en fantastiskt fin fotbollsplan som ligger i den där riktningen. Gångavstånd ifrån hotellanläggningen där vi bor. Sen är det så att det är minst en träningsmatch inbokad på torsdag. Då möter vi Lyngby ungefär 45 minuters bilresa härifrån. Men idag då? Vad är det som gäller idag? Ja, vi hade ju match igår mot Bromma pojkarna. Så idag är det återhämtning som gäller. Men också en hel del gym. Well, arrived in Portugal. How is it, Francis? Yeah, beautiful weather. Happy weather. It's good, first day. Bit tired, obviously, traveling and stuff, but it's good. And the game yesterday? Yeah, disappointed not to score. I should have scored, but I feel like overall game was good. I felt like my movement was good. Still getting fitness, so we get there eventually, but the goals will come. Yeah. Beautiful weather outside, but now we are downside in the gym. How is it? Yeah, the gym's good, get the lads activated again from the travel, get it out of our system. Right now, I'm just going to shower and sleep, man. Yeah, long day. And tomorrow, the really nice pitch waiting for us. Yeah, we went to go see it. It's nice, so it'd be good to play on some grass again as well. Torgersson reklam och skyltverkstan. Bavaria, din BMW och Mini Next återförsäljare i Jämtland.